Hussein Cornell, hur är läget med dig? Det är fint, det är fint. Senast blev det seger mot AIK. Dina snabba tankar om den matchen? En krigarinsats från oss. Vi kämpar hela matchen och vi får rättvist med oss alla 3 poäng. Och nu väntar en minst sagt spännande match på söndag här mot BK Häcken på hemmaplan. Utsålda läktare. Och, ja, vad är din känsla inför den matchen? Ha samma krigarmentalitet, att köra och inte ge upp och förhoppningsvis få med oss alla 3 poäng. Vad tror du att vi får för matchbild då? Det är ju trots allt ett Häcken som går för guld här och ett Blåvitt här som har alla möjligheter i världen att göra en bra insats igen på hemmaplan. Det här är deras största match någonsin, så jag vet att de kommer gå 100% för det och vi kommer gå 100% också för att ta alla 3 poängen, för det här är också en viktig match för oss, mycket viktig. Och vad tror du vi behöver göra för att ta de här 3 poängen? Kriga som sagt, att kämpa och göra det som vi har gjort bra hittills i år. Att även fast vi har kommit i kurvor ibland, att ta oss upp lika snabbt och visa varför vi är blåvitt. Ja, vi var inne på det också med lite fullsatta läktare här. Den blåvita publiken i år, vad säger du om den? Den har varit klass. Det har varit upp och ner den här säsongen och publiken är alltid där och supportar. Det betyder allt för oss spelare. Att se så många på läktaren, det är fantastiskt. Och den givna frågan då, hur laddad är du inför söndag? 100%. Hoppas vi på 3 poäng då. Tack så mycket. Tack.